32,75 eller 32,78. Förklara med egna ord, står det. Vad första derivaten till en funktion säger om funktionskurvan? Ja, den säger om vi har maximi eller minimi. En av dem. Nej, inte bara minimi. Maximi. Minimi. Eller teras. Punkt. Okej. Det är en sak. Den säger också om vi har växande eller avtagande i en viss punkt. I den här är f av x, f prim av x är lika med 0. I den här är f prim av x, eller a kan vi säga också. A, en viss punkt ju. Om det är större än 0, då är det växande. F prim a, mindre än 0, då är det avtagande. Eller den här två kan man säga lutning. Vi får veta lutningen. Okej, i B. Vad andra derivaten till en funktion säger om funktionskurvan? Jo, den säger också om till exempel vi får f bis a är större än 0. Då får vi minimi. Minimipunkt. Om f bis a är mindre än 0. Då har vi maximi. Så den här skulle se ut så. Alltså, den växer på något sätt, minus 0 plus där. Här, den avtar på något vis, plus 0, sen minus, den avtar. Och f prim a, det här är inte uppenbarligen, så vi måste testa den här. Okej? Men den här två är kan ge oss minimi, antingen minimi eller maximi. Mm? Så de två är väldigt bra att ha som verktyg när vi pratar om derivaten.